Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. I denna video kommer vi att visa dig hur du byter fram länkarm Volkswagen Golf 5 själv. Se beskrivningen nedan för länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Lossa på hjulmonteringens bultar. Ta bort de främre hjulen. Använd kombinyckel nummer 18. Skruva loss hjulledets fästelement från styrspindeln. Använd hylsnyckel nummer 18. Skruva loss de högra armfästena. Använd hylsnyckel nummer 18. Skruva loss de vänstra armfästena. Använd hylsnyckel nummer 16. Skruva loss de vänstra armfästena. Avlägsna spaken. Installera den nya. Använd hylsnyckel nummer 18. Dra åt de högra armfästena. Använd hylsnyckel nummer 16. Dra åt de vänstra armfästena. Använd hylsnyckel nummer 18. Dra åt de vänstra armfästena. För in kulledet i styrspindeln och justera den med ny mutter. Använd kombinyckel nummer 18. Dra loss kulledets fästelement från styrspindeln.
Använd hylsnyckel nummer 18. Dra åt de högra armfästena. Installera hjulet. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.